kan inte träna den vis, han är skitgrym. Han är bättre än de tränar på Frölunda. De här är kultur, de är andra. Det är inte Marco. Hon ska komma nära så kan jag... Det är en av hans pojke, väl? En stor applåd till Shaolin-si! Mushu Guan! Det var nog när man var igång. Det var mycket här, det var mycket här. Men jo, jag gjorde en sån här. Det var det här. Men det var det bästa här. Disciplin, närvaro, koncentration och akrobatik. Allt ihop i ett enda. Jag ska gå och hälsa på henne om vi kan gå runt. Nu, mina vänner, så väntar vi på att Jones snart ska komma fram här och rappa.